Nu kan vi ställa frågor. Yeah, I have a question. Sure. Maybe a little bit towards the scientific part of it and the gap you talked about. And we don't know the origin of life. But I have a feeling myself that there is a kind of another gap, and that is that we don't really understand life itself and the complexity of it, how it really works out. And I feel that even if we take very much for granted, but if you start to think about even a small bird, for instance, that it really survives, that it can get children and do a lot of things and tremendous things if you really start to look at it. And I have a feeling that science really don't understand that. So my question is to you, what do you say about that? Det finns ytterligare ett gap, alltså att det är inte bara så att man inte förstår livets uppkomst, utan man förstår inte själva livet och dess art och dess natur och sammanhang. Det finns väldiga komplikationer i livet som man inte förstår hur det kan fungera. Att en fågelunge kan vara så skapad och intelligent och så vidare. Och frågan är hur Krishna ställer sig till detta. Of course, that is true. There are many questions within biology of living things which we don't fully understand. Det är naturligtvis sant. Det finns många förhållanden inom biologin för levande saker som vi inte helt förstår. But at least in terms of genetics and the RNA and DNA sequences, we have some idea about it. Men vi har i alla fall i fråga om DNA och genfaktorer vissa idéer om det. And they are now learning to even do genetic engineering and artificially create new species. Och man lär sig nu att göra genetiska uppfinningar och skapa konstgjorda livsformer. So there is some understanding of the way life phenomena take place. Så det finns en viss förståelse om hur livets fenomen uppträder. But about the origin of life, we have absolutely no inkling. Men när det gäller livets uppkomst, ursprung, har vi absolut inget tecken till klarhet. There is an intelligent guess. Det finns en intelligent gissning That it must have originated in the sea. Att det måste ha uppstått ur havet. Because if you have water, you have air, you have ammonia. Om du har vatten, då har du luft och ammonium. And you get electrical discharge. Och du får elektrisk urladdning. You can create protein molecules or amino acids. Du kan skapa proteiner och aminosyror. Which are the building blocks essential for life. Som är byggstenar och elementära för liv. And scientists are able to create those conditions. Och vetenskapsmän kan skapa dessa förhållanden. They can artificially produce proteins or even RNA and DNA. De kan konstgjort skapa DNA och andra liknande saker. But they have not been able to create a single amoeba even. Men de har inte lyckats skapa ens en enda amöba. There is no evidence of creating life starting from just the elements. Det finns inga tecken på att kunna skapa liv bara utifrån elementen. Some scientists believe that it's just a matter of time and they will be able to do it. En del vetenskapsmän tror att det är bara en fråga om tid och så ska de kunna göra detta. And the others who believe that it is impossible. Andra tror att det är omöjligt. That something is missing and therefore
It's not something human beings can do. Och att någonting saknas och att det därför inte är något som mänskliga varelser kan göra. Yeah. We really don't know. Vi vet inte. But in the other, the life phenomena, there are many explanations, and we are not so ignorant. Men i alla andra, alltså senare delar som är olika former av liv och livets fenomen, där vet vi en hel del och där är vi inte så okunniga. But the big question facing scientists now is this question of how did life begin? Den stora frågan som vetenskapsmän står inför nu det är alltså hur livet uppstod. Because in the universe of the physicists there is no place for life. För att i fysikernas universum finns inte något utrymme för liv. And it goes contrary to most of the understanding in science. Och det går alltså står ett motsatsförhållande till allt annat som vetenskapen står för. Let me pose the problem in the following way. Får jag framställa problemet på följande sätt. If there is a seed in which there is no living cell, Om det finns ett frö där det inte finns någon levande cell, then it just disintegrates according to the laws of physics and chemistry and becomes part of the earth. då sönderfaller det bara enligt vetenskapliga lagar och blir en del av jorden. But if it contains a single living cell inside it, Men om det innehåller en enda levande cell inom sig, then it lies dormant in the soil for about 6 months. då ligger det vilande i myllan under omkring 6 månader. Until the rains come and there is the right environment and temperature. Tills regnet kommer och vårvärmen och den rätta temperaturen. And the seed gives out a little shoot which then becomes a big tree. Och fröet ger upphov till ett skott som stiger upp och blir ett stort träd. And that entity lives for maybe a few hundred years. Och denna enhet lever i kanske flera hundra år. Changing the entire movement of atoms in the soil and the atmosphere. Förändrar hela atomernas rörelser i jorden och i atmosfären. For a time of 100 years. Under en tid av 100 år. Because the roots grow, then the atoms in the soil are absorbed, they create the body of the tree. För rötterna växer och drar till sig näring ur myllan och skapar träd. And the leaves and then the carbon dioxide and all that, the whole mechanism starts. Och löven och syrebildning och sånt. Hela detta sätter igång. And this entire change has been the result of that one living cell. Och hela denna förändring har uppstått på grund av denna enda levande cellen. There is nothing in physics that requires that this should happen. Det finns ingenting i vetenskapen som kräver att detta skulle hända. Indeed, the laws of physics say that things on their own must go towards disorder. Utan tvärtom säger lagen att saker och ting enligt sin egen ordning går till förstörelse, sönderfall. There is a law in thermodynamics that the entropy must increase, which means the disorder in the universe must increase. Det finns en lag i fysiken, entropi, om att allting går till förökas och sönderfaller och går till oordning. But the tree is a very organized structure, orderly structure. Men trädet är en väldigt organiserad strukturbildning. And that living cell has created this entire order of the tree, of a living entity. Och denna levande cellen har skapat detta stora träd som är en levande varelse. Out of the atoms and molecules in the soil and in the air. Ut ur molekylerna i
myllan och luften. And it gives out this beautiful flower, which has extreme order in it. Och åstadkommer denna vackra blomma som är mycket ordningsfull. That's the intelligence of nature. Det är naturens intelligens. It doesn't violate the laws of physics. Det motsäger inte fysikens lagar. Because in that process, there is elsewhere disorder being created. För att i denna processen så finns det också på andra håll att oordning skapas. So the laws of thermodynamics are not violated. Så att de termodynamiska lagarna strids det inte emot. But one has to explain how does the kinematics take place? How do they, what determines, what makes these atoms behave in that way? Men man måste försöka förstå vad det är som styr detta. Vad det är som gör att atomerna beter sig på det här sättet. In the same way, one could ask, the atoms in our brain, which constitute our brain, are not different from the atoms in the dog's brain or the bird's brain. På samma sätt kan vi säga att atomerna i hjärnan på en hund är inte annorlunda än våra hjärnatomer. Now, what tells the atoms in the brain? They are the same calcium, potassium, nitrogen atoms. Vad är det som säger till atomerna i hjärnan som har samma fysiska och kemiska sammansättning? What tells them how to behave in the human brain, how to behave in the dog's brain, and how to behave in the bird brain? Hur de ska bete sig i människans hjärna jämfört med i hundens hjärna eller fågelns hjärna. That's the intelligence of nature, of life. Och det är naturens intelligens, eller livets intelligens. It's not the intelligence of the human mind and the thought process. Det är inte intelligens av den mänskliga hjärnan eller tankeprocessen, It is nature's intelligence, utan naturens intelligens which is guiding that activity. som styr denna aktivitet. Indeed, we cannot do that. We cannot produce a tree or a flower. Detta kan vi inte göra, vi kan inte framställa ett träd eller en blomma. But nature does that every day. Men naturen gör detta varje dag. And because we see it every day, Och bara för att vi ser detta varje dag we lose our sense of mystery. förlorar vi vår känsla för det mysteriösa. But each one of these events is a miracle, more of a miracle than any magician can perform. Men för var och en av dessa händelser är ett mirakel och mera mirakulös än vad några människor kan göra. The birth of a human child is a miracle. En människas födsel är ett mirakel. Because 10,000 things have to happen just right for the child to be born. För 10 000 saker måste hända exakt på rätt sätt för att ett barn ska kunna födas. And how does nature determine that those 10,000 things will happen exactly right? Och hur vet naturen att de här sakerna ska hända exakt rätt? If one thing out of those 10,000 goes wrong, the child is not born. Om en av de här 10 000 sakerna går fel, då föds inte barnet. The right amount of hormone, the blood circulation, the fluid, everything, that whole tremendous order in there, nature ensures it. Och i fråga om alla de här kemiska och biologiska omständigheterna så tillförsäkrar naturen detta. Makes a mistake maybe 1% of the time, and then you have a natural abortion or something. Kanske gör ett misstag 1% av gångerna och då uppträder en naturlig abort. But 99% of the time, it works perfect. Men 99 gånger av 100 så arbetar det perfekt. That's part of nature's intelligence. Det är en del av naturens. So I don't think there is any doubt that there is a tremendous intelligence operating in this universe. Så jag tror inte det finns något tvivel om att det finns en oerhörd intelligens som är i verksamhet i universum. And that's not my intelligence or your intelligence. Och det är inte min eller din It's the intelligence of nature. utan naturens intelligens. And I think that's what the sages have referred to as the universal consciousness. Och jag tror det är detta som de vise männen har refererat till som universums intelligens. And they questioned whether our feeling that
we have a separate consciousness of our own is not an illusion. Och att frågan om att vi har ett separat medvetande själva inte är någon illusion. In fact, Krishnamurti has said that, not that we should accept it, but he has said that we share the same consciousness. Krishnamurti sa det faktiskt detta, inte för att vi skulle acceptera det, men han sa det så att vi delar samma medvetande. And that it's an illusion that we think we are separate consciousness. Och att det är en illusion att vi tror att vi är separerade medvetanden. Jörgen? Ja, och det var mycket där. Jag skulle vilja att Krishna utvecklar det här lite mera med du är världen. För jag tänker, om jag får tillspetsa det lite en aning. Du är världen, men världen kanske inte är jag, eller någonting sådant. För vad är världen? Vad består världen av? Illusioner, medvetande och det stora bakom. 3, då får jag... Men lite slarvigt uttryckt. Jörgen, would like you to explain it better. You are the world. What do we mean by this? And perhaps the world is not me. And how do we distinguish this and make it more clear? Yes, treenigheten här också mellan det bakom, det som är bakom medvetandet, illusionerna. Man vill kommentera det. Concerning what is behind and consciousness and illusions. So, when a mosquito bites me here, När en mygga biter mig, the right hand scratches the left. så tar höger hand och skrapar på. But the left hand doesn't say thank you to the right hand. Men höger hand säger inte tack till vänster hand. Why not? Varför inte då? Because it's part of one body. Därför att det är en del av en kropp. And it's governed by the same brain and the same mind. Och det styrs av samma hjärna och samma sinne. Now, if all life has evolved in that way, Om allt liv har utvecklats på det sättet, as a result of the universal laws of development, som ett resultat av de universella lagarna för utveckling, and the whole thing is interdependent, och allting är ömsesidigt beroende av vartannat, then isn't it like one single living body är det inte då som en enda levande kropp with this universal intelligence guiding the whole? med detta universella intelligensen som leder det hela? So it's really like the right hand and the left hand, governed by one mind, one intelligence. Så det är samma som höger arm och vänster arm som styrs av samma intelligens. And it is the scientists who are saying this now. It's not just religious, romantic imagination. Och det är nu inte bara religiösa och romantiska inbildningar, utan det är vetenskapsmän som säger detta nu. They are saying from their studies De säger från sina studier that the whole of the earth and its environment att hela jorden och dess miljö is like one single living body. är som en enda levande kropp. If you damage one part of it, you damage the whole body. Om du förstör en del av kroppen, förstör du hela kroppen. Exactly as if you damage this hand, you damage the whole body. Precis som att om du förstör vänster arm, förstör du hela kroppen. This hand is not separate from the body. Den handen är inte skild från kroppen. The forests are not separate. The forest is part of that whole integrated body of the earth and its environment. Kroppen är inte skild från the forest is not. The forest is part of this body of the whole of the earth and its environment. Skogen är en del i jordens miljö. That's why all these ecological problems that we are seeing Och det är därför som alla ekologiska problem som vi ser are like diseases which we
have created. är som sjukdomar som vi har skapat. In this single body of the earth and its environment. I denna enda kropp av jord och miljö. By increasing the amount of carbon dioxide, Men vi ökar mängden av koldioxid. we create the global warming, Vi skapar jorduppvärmning and that affects the storms. och det påverkar stormarna. And you're getting the Katrina and the Rita and all the damage there. Och man får hurrikanerna där borta i. Yeah? But we have not realized that it is all single body. Men vi har inte insett att det rör sig om en enda kropp. So it may be just the fact that we think fragmentarily. Our thinking is focused on one thing at a time. Så att det är som att vi tänker fragmentariskt, att vi fokuserar på en sak i sänder. We may think of the root and the stem and the leaves one at a time, separately. Vi kan tänka på roten och på stammen och på grenarna och på löven. En sak i sänder, separat. But they are part of that whole tree. Men de är delar av hela trädet. And we are saying that whole tree is part of all the trees. Och vi säger att det trädet är en del av alla träd. And all the trees are part of this body of the earth. Och alla träd är en del av jordens kropp. And the earth in turn is a body, part of the body of the universe. Och jordens kropp är en del av universum. And that it's only the human mind which identifies or focuses on one bit and deals with it separately. Och det är bara det mänskliga sinnet som koncentrerar sig på en sak och håller på med en sak separat. And from that illusion, lot of disorder is born. Och ur denna illusion kommer mycket oordning. So, I am really, both of us are really planetary citizens. We are citizens of this earth. Så vi är båda, alla är planetariska medborgare på jorden. But if I identify with India and call myself Indian and Hindu and build up my ego on it, Men om jag identifierar mig med Indien och säger att jag är indier, jag är hindu och jag bygger upp mitt ego på detta. and you give tremendous importance to being a Swede, Och du ger stor vikt vid att vara svensk. then we feel separate and divided. Då känner vi oss separerade och skilda. But that's our own illusion. Men det är vår egen illusion. It's really not important which part of the earth you were born and which part I was born. Det är egentligen inte viktigt vilken del av jorden jag eller du föddes på. And when you give tremendous importance to that which is not important, that's what we call illusion. Och när vi ger stor vikt åt detta som inte är viktigt, då är det Så- vad vi kallar illusion. This division is born out of illusion, and from that, hatred and division and war. Så att denna illusion uppstår och då ur detta kommer hat och krig och störningar. Similarly, America feels it is divided from the rest of the world, På samma sätt känner Amerika att det är skilt från resten av världen. and it needs all that gasoline and so on for its progress, Och det behöver ha sin bensin för sina framsteg. and doesn't see that its progress is connected with the whole world. Och ser inte att dess framsteg är sammanbundet med hela världen. So it doesn't sign the treaty which says that we will prevent global warming. Så det skriver inte på avtalet om att vi ska So förhindra jordföruppvärmningen. all that is a result of feeling separate. Allt detta är ett resultat av att man känner sig avskild. But are we really separate? Men är vi egentligen separerade? The Buddha said, everything in the universe is connected with everything else. Buddha sa det att allting i universum är sammanbundet med allting annat. And the scientists are discovering that truth now. Och vetenskapsmännen upptäcker denna sanning nu. If you read Paul Davies, Om man läser Paul Davis he says the whole thing is one. säger han att allt är ett. Either you have the whole or you have none. Antingen har du allt eller du har inget. If you destroy the forest, if you destroy the whale, you destroy the fish. Om du förstör skogarna eller du förstör valen, då förstör du fisken. The whole is destroyed. Allt är förstört. And you are part of the whole.
you will also get destroyed maybe 100 years later. Och en del av detta vill också bli förstört, kanske 100 år senare. And so that is part of the ignorance. Och allt detta är en del av okunnigheten. So the truth is, you are the world. Så sanningen är, du är världen. In exactly the same sense as this hand and this hand are part of the same body. På samma sätt som denna handen och denna handen är delar av samma kropp. You and I and all of us and the trees and the birds are part of that whole. Du och jag och alla av oss är delar av samma helhet. And when you separate out one part from another, that is a thought process which is doing it. Och när du skiljer en del från en annan så är det en tankeprocess som åstadkommer detta. Look at it this way, sir. Before human beings came on the earth, Se på det så här. Innan mänskliga varelser uppträdde på jorden the earth existed for 1 billion years. så existerade jorden under miljarder år. And everything was in order and everything was in balance and everything survived. Och allt var i ordning och balans och allting överlevde. We have brought the earth to a state of danger. Vi har fört världen till ett tillstånd av fara. And the only difference between us and the animals Och enda skillnaden mellan oss och djuren is that we have this thought process and the so-called our own personal intelligence. är att vi har denna tankeprocess och så kallad personlig intelligens Which unfortunately works egotistically, som tyvärr fungerar egotistiskt, separates itself out and exploits. separerar sig själv och exploaterar. And so we create the damage. Så vi skapar skadan. But the ant and the cockroach don't create the damage. Men myran och kackerlackan gör inte det. They exist, they have existed longer than we exist. De har existerat längre än vi har. And they don't destroy, they are part of nature's balance. Och de förstör inte, de är delar av naturens balans. So it's only the disorder in our consciousness, which is from the identification and the ego process. Så det är bara vår identifikation som beror på jagets Which is verksamhet. creating disorder in our society Som skapar oordning i vårt samhälle. and also in nature, in the whole balance of nature in the world. Och också i naturen och hela balansen i världen. But we think we are very intelligent. Men vi tror att vi är verkligen intelligenta. We have not learned to respect the intelligence of nature Vi har inte lärt oss att respektera naturens intelligens. and to learn about it. Och att lära om detta. We think that our intelligence is more important, Vi tror att vår intelligens är viktigare. and that's an illusion. Och det är en illusion. Which is the illusion of the ego. Som är egots illusion. Maybe our right relationship is just that we have been given a consciousness to understand this mystery. Kanske vår verkliga relation skulle vara att vi har fått en intelligens för att förstå detta mysterium. And our assumption that this consciousness is meant to make profits for ourselves is false, is wrong. Och att vårt antagande av att denna intelligens som vi fått för att vi ska tjäna på det och ha fördel av det är felaktig. Because it's obvious that we are not profiting. För det är ju uppenbart att vi tjänar inte på det. We have made the whole earth a dangerous place. Vi har gjort hela världen till en farlig plats. We have made this whole environment diseased, Hela miljön har blivit sjuk. which no other species had done. Som inga andra livsformer har gjort. So this whole, the consequence of identification and the separating out oneself as the me, Så att konsekvensen av identifiering och att separera sig själv som jaget. and then the me trying to use everything else as if it is meant for my benefit. Och sen att jaget försöker använda allting som om det var gjort till min fördel. This whole thinking is destructive, and that is egotistic thinking. Hela detta tänkande, ett jagiskt tänkande, är förstörande. And that's what the sages are saying, that the ego is an illusion created by the mind. Och det är det de visar, säger att egot är en illusion som sinnet har skapat. That we are really not separate beings. Att vi verkligen inte är avskilda människor. But we feel separate because we think so.
Men vi känner oss separerade för att vi tänker så. And that thinking is because we don't know the truth. We don't have wisdom. Och detta tänkande är för att vi inte känner sanning, vi har inte visdom. So it's important for us to have the humility to know that we don't know the truth. Så det är viktigt att vi har ödmjukheten att inse att vi inte känner sanningen. And not rely so much on our thought process. Inte litar så mycket på våra And tankeprocesser. not be so sure of our own intelligence. Och inte är så säkra på vår egen intelligens. It's in that sense. Är det någon annan? Ja. Om universums intelligens är så klok, varför skickades vi hit för att börja förstöra alltihop? Det finns ett mål. Om vi liksom just nu gör så destruktiva saker och ting. Det förmodligen inte finns något mål. Varför skickades vi hit? Det var så i harmoni. Och sen helt plötsligt uppstod vi. If the universe is so intelligent, why were we sent here? There must be some purpose behind our coming here. That, unfortunately, nobody knows. Detta vet tyvärr ingen. I raised that question whether life was an accident Jag har ställt frågan huruvida livet var en olyckshändelse or there is a purpose to all life, not only our life, but all life, this phenomenon of life. eller i alla fall en sorts tillfällig händelse, eller om det finns ett syfte med allt liv. Because as far as we know, there is no life on Mars, there is no life on the moon. Så långt vi vet finns det inte liv på Mars eller på månen. There is no life in the sun. Inget liv på solen. There is no life as far as we have been able to see. Inget liv så långt vi kan se. So are we just accidents? Är vi alltså bara tillfälligt? Or there is a purpose to life? Eller finns det ett syfte med livet? Nobody really knows. Now, when you don't know, there is a tendency to speculate. Ingen vet, och när vi inte vet finns det en tendens att vi spekulerar. And then you like something, you know, romantic imagination comes up and we like some imagination. Och då tycker vi om en del föreställningar som uppkommer. And so around different imaginations, different religious groups formed. Och då ur vissa sådana här föreställningar och olika religiösa grupper bildas då. And each religion feels what our ancestors have imagined is superior. Och våra företrädare fick för sig att vad vi har kommit fram till det är överlägset. But surely there is no basis for thinking that. Men det finns ingen grund för att tro på detta. So we don't really know the truth. It's still a mystery. And there is no reason why there should not be a mystery. Så det finns ett mysterium, vi vet inte sanningen, och det finns inget skäl till att det inte ska finnas något mysterium. Ja. Harriet. Yes, I'm thinking 150 years ago in North America we had Indians who took care of Mother Earth. And also here in Sweden we had up in north, what's called in the Salmers and the Lapps. Also they took care of Mother Earth. And there have been a lot of people around the world, still are, who are taking care of Mother Earth. But we, the modern man, human being, we are dominating and conquer these people. Att det finns alltså människor på jorden i grupper som tar hand om jorden, moder jord, både i Sameland och i Indien på andra håll. Men vi andra moderna människor, vi trycker ner de här människorna. Varför då?
if you look at that question seriously, you will see that we have mistaken intelligence to mean cleverness and ability. Om du undersöker den här frågan noga så ser du att vi har missuppfattat intelligensen till att vara listighet och alltså förmåga. That's not real intelligence. Men det är inte egentligen intelligens. If you read Krishnamurti, he says, there is no intelligence without love and compassion. Om man läser Krishnamurti säger han att det finns ingen intelligens utan medkänsla och kärlek. Now, merely ability and cleverness at thinking is therefore not intelligence. Alltså därför är det så att bara listighet och tankeförmåga inte är intelligens. In a talk in Bombay, he said, I ett tal i Bombay sade han, put your intellect in the heart. lägg ditt intellekt i hjärtat, It has no value outside. så har det inget värde där utanför. Well, those are strong words. Huh? Det är starka ord. But if you have intelligence and you don't have love and compassion, it will inevitably go wrong. För att om du har intelligens och intellekt men inte kärlek och medkänsla, då kommer det obönhörligen att gå fel. I would like to end the talk with a humorous poem. Jag vill sluta talet med ett humoristisk dikt. I read this poem when I was 16, 17 years old. Jag läste detta när jag var 16-17 år gammal. It came in the Indian newspaper. Det kom i en indisk tidning. And I still remember it because you will see why. Och jag kommer fortfarande ihåg det. Och ni kommer att upptäcka varför. It will be a bit unkind to my friend to translate that, but I hope he will. Forgive me for it. Say that in Swedish. Att det är ovänligt mot översättaren, men att jag ska förlåta. It says, one day at the zoo I met. Det hela lyder, en dag mötte jag på zoo A most superior ape. den högst enastående apa. Of frank and noble countenance. Av ädelt och rättframt uppförande. And of a pleasing shape. Och av en tilltalande form. Superior ape, I said, pray tell. Och du höge apa, sade jag, var vänlig och säg. A thing I want to know. Det är en sak jag vill veta. If the summer hydrogen bomb brought the floods, will the winters bring the snow? If the summer hydrogen bomb, then you know Och vetebomben på sommaren. Om vetebomben på sommaren medför if the summer hydrogen bomb brought the floods, åstadkom flodöversvämningar, will the winters bring the snow? kommer då vintern att medföra snö? Surely, sir, the ape replied, Ja visst, min herre, sade apan after some hesitation. efter viss tvekan. If you do not think I presume above my proper station, Om du inte tror att jag låtsas om min riktiga situation, there is no need to worry. så finns ingen anledning att vara orolig. With such great risks, no man will drop another in a hurry. Med så stora faror kommer inte någon människa att släppa en annan med någon brådska. Ah, foolish ape, you missed the point, cried I in indignation. Ah, du dumma apa, du missade poängen, grät jag i min bedrövelse.
drop them we must. We thus ensure democracy's salvation. Vi måste släppa bomberna för att skydda demokratin och frälsningen. Well, sir, the ape replied. Ja, i så fall, min herre, sade apan. If you are intent on dying, Om ni har bestämt er för att dö, I see small difference in freezing or in frying. ser jag ingen skillnad i att frysa eller att stekas. But if all that evolution has done Men om allt som evolutionen har åstadkommit is bring you to this stage, är att föra dig till detta tillstånd, I should be outside, he said, and you be in this cage. skulle jag vara utanför buren och du vara innanför buren. Thank you very much. Thank you. Också. Och vi fortsätter bara klockan 11, våra relationer med samhället. Välkommen igen imorgon. Ja.